Vi är tillbaks hos Henke i Nyköping. Och idag är temat jul. För nu har vi ju breddat bilen. Och den som faktiskt sa från början att hörni, ska ni inte bredda den? Det är Andreas som står här borta. Andreas som har Rautamo nere i Småland. Ett finskt bolag, och här är det då Andreas som driver det. Som är riktigt bra på gummi och fälgar. Och när han mätte så sa han så här, ja men det finns inte så mycket som passar. Och sen när jag provkörde och kom fram till att det som satt på, alltså breddade plåt, så det passade inte heller. Då började vi tänka på, ja men vi kanske skulle bredda. Och det har vi ju nu gjort, som ni har kunnat följa. Ja. Är vi på rätt väg nu? Ja, jag tycker det ser bra ut. Är det 16 tum? Nej, det är 15. Ja, 15. Ja. Ja, men Andreas har ju då försett oss, ska jag säga, med de här alldeles förträffliga italienska blanksvarta fälgarna, 18 tummare, och det gummit som sitter på där är det som jag kört på i somras. De funkar jättebra och är skitsnygga, men nu får vi ju plats med lite andra grejer. Så Andreas, vad tycker du att vi ska sätta på den här fantastiska bilen? Ja, men vi har väl en tanke här att vi ska, alltså nu har du ju byggt bilen efter någon twistad idé här nu, så att vi måste ju följa spåret, känner vi lite grann. Och vi har ju våra vänner i USA, Voss & Wheels, som bygger riktigt, riktigt sköna grejer. Så att vi kommer alltså göra en tredjedels split, en smidfälg, som vi egentligen skräddarsyr för din bil. Mm. Och där har du har ju skickat bilder, de gör ju massor med otroligt coola fälgar till alla, alltså allas olika sorters bilar. Men de har en variant som känns ganska, alltså lite så här 70-tals split BMW Mercedes sportigt, men ändå classy. Ja, men exakt. De har ju en serie som heter Era, som då står för att det är från en annan era just då. Och då har vi ju fastnat för den som heter Era 1. Och den har vi ju sett på en annan klassisk bil då, en Audi 100 från way back, som vi tycker kommer att sitta riktigt bra. Det vi kan göra här, som inte de kan göra det här, nu kan vi ju liksom gå ut i bredder och få till en bana som är riktigt, riktigt stygg. Så det kommer bli riktigt, riktigt häftigt. Så nu, vad vi ska göra nu är att vi ska mäta in exakt var grejerna ska hamna. Nu har vi ju något annat att gå efter än vad vi hade sist, för då var det tufft. Men då ska jag fråga också nu lite, du ska mäta, och det är också det jag ska säga, de här fälgarna byggs då specifikt för våran muskelmärsa, så det är liksom så här, det gäller att det blir rätt, för annars är det kanske inte så många andra passar så här jättebra. Det blir besvärligt. Då vill jag gärna vara med och klippa i den spelningen när vi monterar dem i sådana fall. Men en sak då, för grundkurs här, tredels split, förklara nu för mig vad det är för någonting. Om vi börjar på det enklaste då, den fälgen som sitter på bilen idag, det är en monoblock, alltså det är ett stycke. I det här fallet så är det ju en gjuten fälg där man då har smälter aluminium, häller ner det i en form och sen torkar det, höll jag på att säga, men det svalnar och blir stelt, och så har du en fäll till slut. Det vi ska göra nu är att vi tar tre olika delar helt enkelt. Det är precis så enkelt som det heter. Att du har en ytterbana, en innerbana och sen ett centrum. Fördelen med det är att då kan vi ju då bygga ihop, ta en bredare innerbana om vi vill flytta det inåt, ta en bredare ytterbana om vi flyttar det utåt och få den här feta kanten, och att vi kan anpassa centrumet precis så som vi vill. Det är egentligen grunden då. Och där kommer jag ihåg också nu när vi står och pratar om det, just när du bredde, för att när du var mätte då innan vi kom hit hem, att just den här Mercedes, jag vet inte hur de ser ut nu för tiden, men de har en fet jäkla centrumkopp. Ja. Och sen de här stora bromsoken gör att det blev en jäkla konstig S-form som hade krävts. Exakt. Vilket skulle resultera i ett ET som var helt galet. Eller ja, det finns inte. Det, vi hamnade i ett läge där alltså ET-måttet är ju det som avgör hur långt in eller hur långt ut fälgen hamnar under bilen. Och det är alltså anläggningsytan i förhållande till centrumet på fälgen. Och det måttet blev så extremt högt, så att själva anläggningsytan låg nästan utanför själva fälgen, och det är inte bra. Det är till och med väldigt obra. Men om vi kollar lite grann på ett grundutbud som vi har här att jobba med.
Här har vi då en endelsfälg och då ser man, du har inga skarvar eller någonting, utan det är ett stycke man har smitt den här fälgen ur. Medan här har du då en ytterbana. Syns, ja, här är det tydligare, du har en blå ytterbana. Medan du har en naturfärgad eller en rå innerbana. Och sen har du då centrumet och allting är då fastskruvat då med titanskruvar. Och det här kom ju från racingvärlden från början. För det var ju racingbilar som var väldigt, väldigt speciella. De kom i alla möjliga olika former och då fanns det ingen standard fälg man kunde använda, utan då byggde man dem på det här viset då. Och satte ihop dem. Och det innebär, för den här bilen kom ju med utan toppfartsspar på, så gjorde den här 355-300 knyck och nu väger den liksom lite mindre och motorn är renoverad och sådär, så att de här fälgarna kommer att kunna klara bra hastighet kan man säga. Absolut, ja, men där finns det ingen begränsning. Det, utan här, vi pratar ju om smidda fälgar också, så att det är ju skuret ur ett rått stycke av så kallad aerospace aluminium som man använder. Fancy. Ja. Ja, men du, då ska du få mäta i lugn och ro så att jag inte springer här i vägen och det blir felmått och sånt. Men, Användningen av bilen kommer ju vara... Alltså den kommer inte bara cruisa fram liksom på vallåkare och, liksom, och sen sänkas. Den här ska ju verkligen pressas och tryckas med och liksom verkligen köras med. Så därför kan vi ju inte lägga oss i ett custom-läge tycker jag med fälgarna. Utan då måste vi vara lite safe där. Ja, det är ju så vi har tänkt från början också. Och den ska inte vara tvärstansad eller någonting. Och ska vi ha då utrymmet att liksom trycka ner den i backen, då kan vi ju heller inte lägga oss för långt ut. För att precis som du var inne på här, att då hamnar vi ju... Ja. Då får vi inte ner den så långt som vi vill helt enkelt. Sen går det att laborera lite med stuket med däck också. Jag menar, det går ju på lite bredare, lite mer svulst. Och går vi på 18 tum också, då har vi ju mera och rör oss laja på också. Jajamän, exakt. Just det, för det är någonting som vi inte har sagt. För du frågade mig från början, så sa jag så här, men kan du tänka dig 19? Och då sa han, nej, men ska nog vara 18. Mm. Men nu är det också det att nu, dels så tycker jag att nu när man har sett den med 20-tummare, någon biltokig tittare som tyckte att den såg ut som en valp med för stora tassar. Och det tycker jag är lite söt liknelse faktiskt, men... Alltså jag tycker det här är galet på ett kul sätt. Men jag kan också leva med mycket större fälgar. Och faktum är att de här bossenhjulen, om man skulle välja svart fälgbana och sen någon form av aluminium eller metall i mitten. Då, ja, det, jag skäl dina kunskaper. Du som sa, då får man en känsla av att liksom... Ja, det svarta går ihop med däcket, så på lite håll så kommer det inte kännas som några enorma fälgar även om vi går på 19. Om det är okej så det inte blir freakigt. Men jag tycker ju de var skitfräna. Sen är det du som ska liksom vara specialisten på det där nu. Och säga det att det där, vet du, det är helt ute. Eller det kommer inte att passa. Men lite plusmeny på den här bilen, det är fränt. Bobo är ju plusmeny. Är det det som är plusmeny? Ja, men har han två olika alternativ och det ena är plusmeny, så väljer han plusmeny jävligt fort liksom. Nej, men vet du vad? Dessutom skulle jag säga nu när vi har ju de här superfina 18 tummarna där och de är 8 tum breda i och för sig, men det kan vi ju spacera ut så att de kommer ju sitta som en smäck på den här ändå, och då är det lite försiktigare liksom sådär. Men jag är helt öppen och där är det som sagt var, när vi har valt så har vi valt. Ja. Då är det två stycken riktiga superhantverkare i nivå med Henke som kommer att tillverka de här hjulen och så skicka hit dem, och sen är det ju lite sent att ändra sig. Så att, du får faktiskt, jag är helt med på 19 tum om du tror att det är... Vi har väl svängt lite grann där. Vi är nog tillbaka på 18 tum. Dels när vi ser bilen som man står med 20 tum. Så ser man att det är faktiskt en ganska liten bil. Även om den här bilen på sin tid var stor, så är det idag, dagens mått mätt, en ganska liten bil. Vad kom den här med? 15 tum? När den kom då, 60 någonstans? Nej, vänta. 6 eller 7 kom jag. 14 eller 15 tum kom den med. Plåtfälgar med... Och sätta 18 tum på den till att börja med är ju jättestort. Så då gillar jag den här tanken att vi tar en svart ytterbana, det lirar ihop med däcket, då får man ner storleken också, då får man känslan av att det är ännu mer däck. Så då får du en, men sen när du kommer nära så ser du att shit, det var ju ganska stora grejer ändå. Så det... Då landar vi där, då blir det liksom, då får vi ändå ett riktigt coolt custom-hjul som...
kanske snarare känns som 17 eller till och med 16 på grund av banan när man ser den på håll. Så att det, man lurar ögat och så kör vi då Vossanera 1 som är lite BBS om man får lov att säga det. 70-tal. Det får du absolut säga det. Blir det höglasbred centrum eller silvercentrum? Eller vad kör? Nej, men vi kör väl antingen borstat med bara transparent klarlack eller polerat. Sen finns det melerat också. Då är det lite som man keramikbehandlar den. Så då får du som, ja, slarvigt sagt, som det ser ut som rinningar i den nästan. Ja. Men jag skulle gå på borstat eller polerat. Och då hänger det lite grann ihop. Du har snackat om att vi ska hänga på mycket krom på den igen. Och då tänker jag polerat. För att det lirar mest med övriga stukt på bilen. Blankt i front. Ja, men exakt. Exakt. Ja, men det är ju det. Och den enda som det är synd om då, det är Bobo som ska putsa på grejerna. Men det kommer han inte att göra. Så nej, det kommer jag inte göra. Jag fortsätter att mäta lite. Frågan är, vi har ju de här spacerna. Vi gjorde allting på 25 mm spacer för att få skärmkanten att stämma överens med varandra i stuket. Och där har spacerna bak. Nu är det fan 25. Ja, det är 25 på, ja. Och det är därför den är lite smal. Vi har ju en uppsättning till med 35. Det ser ju lite roligare ut, men samtidigt ska vi ju vara safe. Men vi har ju 25 mm utåt och de här fälgarna, nu har inte jag varit under att titta, men de passar ju alltså på det här chassit under. Så teoretiskt sett har vi 25 mm inåt. Till godo. Teoretiskt sett. Alltså. Ja, just, men det ska vi ju bevisa. Och då är ju, nu är det ju 10 tum färg, jag menar 11, det är ju... Ja, men då har vi däckbegränsningen där. Då, så att det blir problem med dimensioner. Ja, men exakt. Ja. För om vi går på en halv tum eller en tum till, då behöver vi ha en 2,85 kanske för att det ska se bra ut. Eller 2,95 kanske till och med. Det ligger 2,75 här nu. Är det 2,75? Ja. Ja, de är inte bredare i alla fall. Nej, precis. Och i kombination med 18 tum så då kanske vi stresstestar Niklas lite för hårt. Ja, nej, men alltså det där måste ju dubbelcheckas också på rullomkrets som man liksom har alternativ på det där. Så då känner jag att då är det bättre att vi liksom håller dem här ute för att designmässigt på fälgen spelar ingen roll. Utan då låter vi däcket sätta bredden på fälgen där. Och... Du hörde att det skiljer på Bobo om det med plusmenyn. Två alternativ. Förlåt. Ja, jag vill säga, det är två stycken tonåriga raggar i det här garaget till vardags. Så att det... det är ett helt underbart team som vi har på Vossen i Miami, USA. Och när vi har sålt in det här projektet, det här, hela den här grejen, så har vi ju fått träff på de två mest... alltså de är riktigt old school skolade grabbar. Så att det sitter en på teknisk avdelning som ritare och så sitter det en nere som sköter just hela den här era-monteringen. Som har sagt att de här ska vi bara göra färdigt. Säg ett datum så löser vi det. Så att ja, vi får VIP-treatment deluxe här alltså. Nu har du mätt och känt och klämt. Vad säger du? Men jag är jättenöjd. Det här, från att ha varit ett Mission Impossible, så är det ett, jag ska inte säga ett lätt jobb, men det är måttmässigt ett lätt jobb. Där. Så nu hör du av dig till våra två härliga killar i Florida och säger kör. De börjar väl vakna nu strax efter 3 här. Så att då hör jag mig till dem på vägen hem. Ger dem måtterna och sen väntar vi bara på att få den slutgiltiga ritningen. Och så bestämmer vi oss så fort den bara kommer. Ger grönt ljus på den. Tack så jättemycket, Andreas. Det här ser jag fram emot. Nu har vi monoblock 5 ekrat och vi har blanksvarta italienska och sen så har vi plåtfälgar också förvisso som inte är helt runda och så får vi Vossen Era 1. Kan livet vara bättre? Nej, jag tycker faktiskt inte det. Det skulle vara om det gick att få på Henriks 15 tummare med vit sida då. Men det kanske vi får släppa just den här gången. Ja, då får du åka obromsat fram i alla fall. Men det gjorde man på den hårda tiden, ja. Va?